Över till Alexej. I vilken stad ligger den spanska ridskolan? Madrid. Ja, det skulle man kunna tro, men den ligger i Wien, Alexej. Och vi har en segrare där med. Per har vunnit, han svarade rätt. Förlåt. Jag menade Wien såklart. Jag är säker. Jag menade Wien, men jag menade Madrid, huvudstad Spanien. Det är inte rätt svar. Nej, just det. Jag växlade bara. Jag menade Wien. Och det är rätt svar och jag står för det. Det är Wien. Wien är definitivt är rätt svar. Och det fick vi ifrån... Båda två. Köp nya premieobligationer senast den 20 maj.